Hallå och välkomna till spelsessionen. Nu är Utter tillbaka igen och ja, det var en stund sedan jag gjorde en liten Black Ops commentary, så tänkte du kan väl göra det. Jag kör med Chicom med Silencer och jag tror det är bara Silencer och Fastman faktiskt. Och sen kör jag väl Ghost, Hardline, Scavenger och Tactical Mask tror jag som Burks. Och Killstreaks är med Stealth Shopper, Orbital VSS och Warthog, vilket är en riktigt jävla nice kombination, så det är bara att testa den ifall ni inte gjort det. Och det här är ju kanske sämsta banan i Black Ops, en av de sämsta banorna enligt mig då. Jag tycker inte om den här gemmen. Men jag hoppade in i den här matchen. Det är lite kill confirmed och den här är jävligt gammal faktiskt. Jag hade inte fått diamantkammo ens på SMGs på i det här gameplayet då. Men idag tänkte jag snacka lite om, för jag tänkte starta en ny serie. Det är lite så här pro tips mutter. Nej, men liksom så man kan, så alla noobs kan lära sig någonting. Nej, men så man blir lite bättre. Och då tänkte jag liksom snacka om hur man håller sig vid liv och sådär. För att den här matchen gick förbannat bra, alltså när jag hoppade in. Men sen släkade jag lite på slutet. Jag vet inte riktigt vad jag gjorde, men jag tror jag fick runt en 27-28 i streak den här matchen. Jag kunde ha fått den här nuke-medal, men alltså, jag vet inte varför det gick så dåligt sen. Men hur man håller sig vid liv då? Grejen är att man ska inte springa så mycket in i mitten. Det är så på alla banor. Springer man rakt in i mitten som en liten, inte vet jag, som ett får eller någonting, det blir man alltid ägd. Så man ska hålla sig vid liksom utkanterna och flanka liksom och gå runt folk. Alltså komma runt liksom och döda dem bakifrån deras spån och allting, de inte förväntar sig det. Och så måste man veta när man ska köra defensivt och när man ska rusha rakt in. Men om det står 4-5 pers liksom, och sitter och kampar i en jävla hus, då kanske de inte är så smart att bara rusha rakt in. Då kan man liksom slänga in en C4 via fönstret eller någonting, vilket är ganska självklart, eller bara skita i dem. För att man kan inte alltid gå in i alla fighter, för liksom, för att bli bra på COD, då, liksom, det handlar inte om att ta vinna varenda jävla gunfight liksom som är jämnt, utan det handlar liksom om att man ska gå runt. Se den här killen till exempel på kartan nu. Han sitter så här i ett hörn liksom beredd på att jag ska gå förbi där, men då går jag runt hela skiten och överraskar den där istället. Så liksom det är så man får köra lite smart och inte bara liksom, för man kan inte ta de här vägarna som folk verkligen förväntar sig. Det är jävligt korkat, för liksom om du skjuter på dem, du ska aldrig jaga folk rakt in i byggnaden, för du blir alltid dödad om du gör det. För liksom gå runt eller bara strunta i honom, för att liksom det finns andra att döda så att säga. Och för att hålla sig vid liv annars då, det gäller liksom att kunna sikta rätt bra också. Siktet är ganska viktigt med, eftersom att Black Ops 2 tål dem rätt mycket ändå, så då får man ju, ja, då måste det gäller att man träffar sina skott också. Och magen är inte så stora på de flesta vapnena, så att, det är väldigt viktigt att man träffar alla skott då. Men som sagt, lite taktiker på gemmen kanske. Det är liksom lite mer, jag vet inte, jag kör inte så mycket gemmen, men jag brukar alltid hålla mig antingen såklart som man ska, jag är långt på vänstersidan eller långt på högersidan. Skit i mitten, gå aldrig in i mitten och sitt inte och kampa i hus heller. Utan det är väldigt viktigt att för att hålla sig vid liv och sådär. Och liksom det är samma sak när det gäller när ni går bakom hörn och sånt där. Då gäller det att liksom, det kan vara bra att ni siktar in när ni går bakom hörn då, för man vet aldrig vem som kan komma där ifall han kör liksom Ghost eller någonting, och så har ni inte ni Blackburn upp eller någonting. Så det gäller alltid att vara beredd och sådär. Så det är så man håller sig vid liv då. Men också är det ju, vad heter det, väldigt viktigt att innan, om du blir skjutna och sen så springer ni bakom huset till exempel, och sen är ni skadade, vänta då, avvakta lite då, och sen liksom ploppa fram igen när ni har livat upp så att säga. För det är väldigt korkat att gå in i så här gun, jag ser många som går in i gunfights, då har de inte laddat om vapen till exempel. Eller så också så är de väldigt skadade, vilket gör att du kommer till liksom 80-90% chans att inte vinna den gunfighten då. Alltså du kommer dö med andra ord. Liksom det är så här små faktorer som spelar in för att liksom kunna överleva och sådär. Men i alla fall, det var lite första delen om tips som man håller sig vid liv och allting. Ni kan väl gärna lämna en liten fin kommentar och skriva något snällt. Eller om ni har några egna tips så kan ni skriva in där. För jag tror inte att jag tagit med allting hur man håller sig vid liv. Jag har nog missat lite grejer här och där. Det var en stund sedan jag gjorde kommentarer, så det blir lite svårare då att få det perfekt. Men ja, här dör jag då. Sen så, ja, tog inte med hela som sagt. Men ni får det så bra. Hörs vi nästa video. Hej då.